Idag ska vi spela på något som heter P4 Nästa. Och P4, det är en radiokanal här i Sverige. Och idag är det final. Så det är 5 låtar som ska spelas. Det är lite som Melodifestivalen, ifall du känner till det redan. Fast mindre. Mycket mindre. Men ändå en kul tävling liksom. Och vi ska spela tillsammans med Stina Svensson. Och Johanna Bös. Ja. Är med också. Hej! Vi har precis soundcheckat och nu väntar vi. Lång väntan. Klockan är 9:20. Vi börjar klockan 3. Klockan är 10:45. Den där klockan fungerar inte. Klockan är 10:45. Den klockan fungerar inte. Johanna är absolut trevligast i gruppen, kan man säga. Stina, man kan ju vinna den här tävlingen. Det kan man. Hur skulle det kännas om du vann? Fantastiskt roligt. Hur skulle det kännas om du inte vann? Också ändå ganska roligt. Lite mindre roligt. Men det är väldigt roligt att bara få vara med och jätteroligt att spela med er. Ja, detsamma. Detsamma verkligen. Tack. Vi sitter och har lite fika. Mm. Jag tänkte att jag ska göra en liten kort intervju av Stina och Johanna. Vi börjar. Johanna, har du någonsin varit kär? Ja, det har jag varit. Hur var det? Jag är det nu och det är jättebra. Ja, härligt. Mm. Jag älskar att vara kär. Skönt. Mm. Har du det, Stina? Ja. Ja. Jag är också det nu, så att det är en fin känsla. Mm, härligt. Konstig start på en intervju. Ganska konstig start. Ovanlig fråga. Mm. Unik. Mm. Unik. Stina, om du vann 1 000 000 kronor, vad skulle du göra idag? Min första tanke var att köpa blommor till trädgården. Kanske inte för hela miljonen. Nej. Men jag kunde också kanske hjälpa mina föräldrar att köpa en ny husbil. Mm. De skulle verkligen behöva en lite mer uppdaterad och som kan hålla värmen. För de har redan en husbil. De har en husbil som de har ärvt av min farfar. Mm. Som har hängt med i många år. Och rullar bra. Men lämnar lite att önska. Mm. Ja, en husbil. Mm. Mm. Du då, Johanna? Om jag vann 1 000 000 idag. Om du vann 1 000 000 kronor. Vad skulle du göra idag? Det kan ju vara att man skulle fira till exempel. Ja, bara. Jag tänker säga det. Då skulle jag ju bjuda ut er och alla jag känner på firande. Mm. Hela kvällen? Ja, det tror jag. Mm. Men jag vet inte vart. Kanske på Eurasia här i Sunne. Mm. Det är en restaurang här i Sunne. En restaurang som vi tycker om att äta på när vi spelar i Sunne. Mm. Mm. Super. Johanna. Gud att jag säger namnet. Var jag. Johanna. Ja. Du har ju rest på de 7 haven. Inte alla 7. Hur många har du rest på då? Jag har egentligen bara rest på Atlanten. Okej. Okay. Ja. På 1 av de 7 haven har du rest? Ja. Eller 2 då, för vi var i Indiska oceanen också. Okay. Men inte med våran båt. Mm. Mm. Vad var det bästa du var med om på hela den resan? Du var ju borta jättelänge. Jag var borta i flera år. Och bodde på båten. Och det kanske var det bästa, att bo på en båt. Och det sämsta, för man kan till exempel inte ställa ner en kaffekopp och den stannar kvar. Mm. För det gungar hela tiden. Blev du sjösjuk? Ja, väldigt ofta. Men inte så illa. Jag blev mest trött och dålig på att
vara fokuserad och hjälpa till. Mm. Men då hjälper det att styra båten. Mm. Så då fick jag styra mycket. Och då blir man piggare. Men det bästa var nog alla delfiner som kommer till båten när man seglar. Mm. Om man kommer upp i en viss fart, då gillar delfinerna att leka. Mm. Och då kunde man höra delfinerna när vi var nere i... Hur låter de? Hur låter de? Ja, bra. Ja, eller hur? Ganska bra. Ja, ja, verkligen. När man hörde dem när vi var nere i båten så kunde man höra att det pep. Mm. Och om man sprang ut då, då var de och hoppade runt och lekte och showade, kändes det nästan som. Mm. De hade en liten uppvisning för oss. Mm. Det är nog det bästa. Mm. Kul! Mm. Konkurrenter. Mot gryningen som är vår stora ridå. Julia kan ta till värld som väntar på dig. Såna här ska jag ha. Är de lika allihop? Nej. Vad ska jag ha för färg där? De vill ju ha med gud. Sån här ska jag ha. Hela den? Ja, man kan inte plocka av. Man ska sätta dem i typ en blomma och så... Okej. Okay. Går den på vindkraft? Nej, sol faktiskt. Hörrni, här finns det en gitarr ifall min går sönder. Oh, en liten Harry Hilton. Han hade ju skickat och trodde att det var vanligt. Och skyndade sig och betalade det här för han tyckte det var så billigt och bra. Men det var ju just det, det var så billigt och bra. Men... Varför hittar du massa djur, Johanna, som... Den rör sig. Titta! Vad heter den? Sonic. Bulbasaur. Eller? Bulbasaur. Mario. Nej. Men han har ju fan ett M. Ja, det står ju M. Men det är ju Luigi. Varför är... Varför är båten... Dubbel Mario. Samma som den. Det här är värre. Ja, den är lite hetaste. Ska du ha den här? Mm. Det är jättestark. Är inte den? Nej, den är lagom stark. Den är lagom. Men Carolina Reaper som har den. Ja, det är den. Ja, den är jättestark. Den är världens starkaste paprika. Ja. Ja, men det här ska vi ha. De har ju chips också. Ja. Gud, vad kul. Chips som inte går att äta någonstans. Chips som inte går att äta. Det är också kul. Går de att äta, de där? Ja, det går de att äta, men hur inte är stark. Det är ganska stark. Ja. Det är ganska starkt. Ja. Men det är kul starkt. Det är kul starkt, ja. Ja, men jag ska ha det här då. Yes. Det finns så mycket att se så man glömmer nästan bort att vi ska spela sen, eller ja, hur? Det känns mer som att vi är på en trevlig marknad. Det känns som att vi har trevligt i Sunne bara. Ja, och du har precis köpt chili för 500 ja. Men jag fick många olika artiklar för det. Jag ser fram emot den här. Det är nog den enda jag kommer kunna smaka på, tror jag. Ja. Vad var det? Pulver? Du får smaka på rub. Du som köpte ju Carolina köpte Reaper liksom. Jag kommer absolut inte smaka på den. Det är den tårkast Carolina Reaper. Är det? Åh, ja. Nej, vad du är snäll. Ja. Tack. Tack så mycket. Det är god. Jag fick, jag vågar inte ens ta i den. Nej, gör inte det. Du kan inte ta den. Där är den.
okej, okay, det närmar sig så smått. Den första artisten ska snart kliva upp på scenen här ute. Hur känner du? Det känns bra, men det fanns ingen papperskorg på toan. Så jag la mina handtorkspapper på handfatet. Känns det bra för er? Jo, ja. Lite nervös faktiskt. Är det det? Nu är ni väldigt, väldigt, väldigt bra. Så det kommer ju gå att toppa. Ja, det kommer bli kanon. Jag spelar han på högstadiet. Det var då som låtskrivande tog bak ordentligt. Och han har också jobbat med andra artister. Jag tror vi blundat för länge. Har vi bara suttit i skuggan och väntat på livet. Jag tror vi blundat för jävels. Så kan du skicka ett sms och då är det 2.5. Sådär, nu har vi spelat och det ska röstas lite grann. Men när alla har röstat och när juryn har kastat sina röster så får vi ett resultat och då vet vi hur det har gått. Vi kan ju hålla tummarna. Vinnare av P4 Nästa Värmland 2023. We don't speak. Hello. Nej! Jag vill inte.